Ja, vi står inför en ny säsong och jag gläder mig att jag får vara med på ett hörn, även om jag sitter långt ifrån Stockholm just idag. Det blir en spännande säsong och jag gläder mig särskilt över att jag ska få vara med och öppna säsongen i Värvallhallen. Min gamla hemstad som jag har så många goda minnen ifrån och vars orkester jag älskar högt och värdesätter. En fantastisk orkester som jag hoppas att mer och mer stockholmare och svenskar ska verkligen inse vilken klenod de har på hemmaplan. Jag önskar er alla en fin säsong med många höjdpunkter och gläder mig att jag får vara med i början.